Jag ska beräkna den här uppgiften. Jag ska skriva om bråken i decimalform. Två femtedelar. En femtedel det är 0,2. Jag kan skriva det här. En femtedel är lika med 0,2. Så två stycken femtedelar, det måste ju vara dubbelt så mycket, alltså 0,4. Så här får jag 0,4 adderat med 0,75. Och då är frågan vad blir det här då? Ja, då får vi sätta igång och räkna lite grann. Ehm, 75, 85, 95, 105, 115. Så det här är alltså 1,15. Sådär.